jag tänker nu att vi går över till dig, Rickard. Mm. Det här låter nästan som det vi pratar om nu. Men det här rummet är off limits. Ja. det var ju, vi skulle renovera ett badrum, eller vi skulle göra ett badrum från grunden då i en prominent kommun utanför Stockholm här. Ja. Och ja, vi kommer dit och träffar kunden och sådär. Man, du vet, man tar i hand och hälsar. Ja, hej, hej, sådär. Mm. Och det första man liksom... Man slås av när man kommer in i deras hall, det är att det liksom... Det hänger ju konst så här, överallt liksom. Mm. Och man märker att det här är en kulturellt berikad familj. Typ. Mm. Ja. Ja, så förklarar vi lite så här. Vi går och tittar på badrummet och vi börjar liksom... Ja, när man kommer hem, när man jobbar hemma hos privatpersoner så där, så pappar man ju ofta sin hallen och där man ska vara och så här. Mm. Så vi börjar ju med det och går upp och börjar liksom, vi skulle flytspackla då. Rörmokaren hade varit där innan och lagt golvvärme och du vet hela den här biten. Ja, så kommer vi ner till hallen igen. Då säger den här kunden, ja, hörni, det är en sak jag vill liksom visa. Så här, säger hon, med liksom ganska sträng blick. Så här, som en gammal skolfröken, typ. Mm-hmm. Något i görningen. Ja, men tänkte så här, aha, okej. Okay. Ja, men man är ju också ganska van så här, eller då var man det, och liksom vara hemma hos folk. Mm. Så man får ju liksom anpassa. Ja, men, hon vill visa sitt gamla piano som hon spelade på, så här, ungefär. Så att, du vet, man bara, ja, okej, okay, nej, men absolut. Så, här, så går hon till ett rum som är precis, ja, liksom precis under badrummet där vi ska i källaren typ, eller vad? Nej, på liksom, entrévåningen. Okay. Mm. Och ja, så öppnar hon där och sen så, och där inne hänger det ju ännu mer tavlor. Och bland annat så här, familjemålningar och så vidare. Oj, det har man ju hemma. Familjemålningar. Ja, precis. Ja, och det var liksom på barn och allt möjligt liksom. Ja. Och sen så får vi liksom titta in så här. Ja, vi får inte gå in liksom i tröskeln, utan vi får så här, titta in. Mm. Så stänger hon och säger hon så här, det här rummet, det är off-limit, säger hon. Aha. Vi bara, ja, okej. Okay. Ungefär som att, ja, vi ska ju vara på övervåningen och jobba. Mm. Ja, absolut. Ja, sen så åker hon iväg och vi går ut och jag kommer inte ihåg om jag hade en lärling med mig eller en kollega eller vad det var. Men vi börjar i alla fall blanda flytspackel och du vet. jag blir så rädd när man laddar någonting så här. Här. Ja. Ja, inte röra, inte titta. Nej. Ingen får vara här överhuvudtaget. Det är liksom så här början på en film. Ja, ett Leif och Billy avsnitt. Och sen, så kommer han in med lärling med sig. Ja. Oh, och flytspackel. Ja, lärling och flytspackel. Liksom, och dyra oljemålningar. Ja, men i alla fall, och det var ungefär så jag fick känslan av att hon trodde att vi skulle strosa omkring i hennes rum så här, med händerna i byxfickorna och bara och titta på konst liksom. Ja, men i alla fall. Så jag skickar upp lärlingen där och han börjar ju täta då, man tätar ju mellan skarvarna i golvet och längs golv och väggvinkel och sådär. Så att flytspacklet då ska stänga. Eller ska stanna på. Jag bara liksom... Timbrekall. Ja, det bara kryper i kroppen. Så vi börjar ju flytspackla då. Ett ganska stort badrum. Och då börjar vi ju... Då börjar man oftast i ena hörnet sådär. Så vi börjar och så jobbar vi oss liksom mot dörrposten då liksom. Mm. Eller dörröppningen. Mm. Och... ja, och det är ganska tungt att hålla på med flytspackel. Så vi turas ju om att bära och så här. Och han är ganska duktig, den här lärlingen. Så han får vara med och hjälpa till. Mm. Men sen så efter liksom så här, när den här pallen med flytspackel ute på gården här börjar minska. Så tänkte jag, vad fan? Det är något som inte stämmer liksom. Så här, har jag räknat fel liksom? Vi ska upp 30 mm typ på högsta stället så här. Åh nej. Ja, och sen så bara... Och så ser man bubblorna någonstans i flytspacket. Ja, jag såg en sån här liten... Var tar det i vägen? Ja. Man ser så här, flytspacket består ju av fibrer. Så man ser att de där fibrerna börjar liksom stelna. Så det blir som en liten färgskiftning. Och så ser jag det inne i ett innehörn och bara, helvete. Då inser jag vad som håller på att hända. Du, alla mår så dåligt. Ja, jag tänker bara, alltså du vet, man stänger också bara av så här. Ja. När saker och ting går åt helvete, man bara stänger av och så bara,
jag måste ner i det där jävla rummet liksom. Stealth mode. Det off-limits, ja, off-limits rummet. Som tur var så, det är riktigt humor. Som tur var så hade hon inte låst det där. Nej. För hade hon låst det där, ja, alltså, då, vad hade jag gjort då? Ja. Jag hade sparkat in dörren. Ja. Så jag går in där och så kollar jag bara i panik så här, ja, kallsvettig, lite så här som du ser ut. Ja, glaset, när jag, här, när jag kommer in, panna. Ja. Ja. Och bara, fan, så här, bara kolla i ena hörnet. Ja, då rinner det ju ner så här, flytspackel. Inte så här, inte så mycket som jag trodde. Nej. Men då har det ju liksom runnit, och sen så har det ju runnit över en av de här jävla tavlorna. Nej! Oh. Och du vet, då börjar jag tänka så här, ja, det är kört. Ja. Det är kört. Ja. Jag behöver liksom, nu behöver jag belåna hus och, ja, hem och ja. Eller åka till, ja, Timbuktu. Var är tanten medans? Nej, hon var ju inte hemma. Nej, hon var inte hemma. Hon var, jag vet inte var hon var någonstans, men hon hade i alla fall åkt. Ja. Så jag gormar ju på min lärling bara, in och täck liksom, eller täpp till det där hålet. Så, här. Ja. Så han får ju ta sån här, det är som skumgummilister liksom, bara proppa ner i det där hålet. Mm. Och jag upp, hämtar en sån här pall upp och börjar torka väggen och hämta vatten i kök. Så det var sånt jävla kaos. Och så på målningen så Och sen så går ner bara av med t-shirten liksom och bara torka på den jävla guldramen och allting så här. Och då kommer hon hem, du står så här halvnaken men typ i rummet. Och då hade det ju också liksom runnit liksom ner på själva duken. Nej. Tänkte jag bara, det här kommer jag aldrig liksom. Nej. Men började du pilla på det? Ja, jag fick torka loss det. Alltså torka bort det. Som tur var hade det ju inte brunnit liksom. Men, man tänker, vad heter de? Konservatorer? Va? Ja. De som konserverar målningar? Ja. Ja, nej, man kan ju ha flyt när när flytet börjar stena precis, så att då kan man ju liksom pilla av kakorna liksom. Men då kan ju fan färgen åka med, tänker jag. Jag vet. Men jag vet inte vad det här var för typ av, jag är ju ingen konstnär liksom, men som tur var så lyckades vi i alla fall torka bort det där med allt. Det syntes ingenting. Nej. Så sen, du vet, jag kände mig som en kriminell liksom, så här, stängde dörren där när vi hade gjort rent där inne och torkade bort alla spår. Inga DNA-spår. Bara torkade av handtaget och karmen på dörren så det inte skulle vara någon så här svarta fingeravtryck liksom. Nej, det var sån jävla pers. Åh, fy fan. Men, fick hon reda på det någon gång? Nej, fy fan. Åh, vad skönt. Om hon lyssnar på den här podden så är det kul. Ja, precis. Hon lyssnar på den här podden och går in och börjar inspektera talen och ser ett öga på ett av de målningarna. Det är liksom en sån här svart. Ja, exakt. Kommer kolla noga. Och sen undrar man ju lite så här, undrar hur mycket flytspackel som ligger i deras bjälklag. Ja, precis. Men jag vill inte veta. Så att taket bokt där. Ja. Nej, det där rummet. Ja, fy fan, vilken pärs alltså.